Bra. Bra, Tina. Bra. Bra. Stanna. Stanna. Bra. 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 Nu får en haske stå stilla. Bra. Det är någon som satt i fjädrar i trädet eller i blommor. Ja. Va? Jag vet inte. Där. Är det blommor eller fjädrar? Bra, Tyra! Duktig tjej! Bra! Bra! Bra, Tyra! Bra! Det gör man stärka upp. Bra! Det var ostad. Man ser det där. Bra! Bra tjej! Bra! Duktig!